allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag att vi skulle reagera på min första Fortnite-video. Det ligger lite annat här till och med från CS-tiden. Inte så jättekul, men det ligger kvar för nostalgins skull. Det vi ska reagera på är min första video där jag spelar tillsammans med en kompis som... En IRL-kompis, Fudgehard, han spelar inte längre, hans konto blev förstört. Det funkade inte av någon anledning så han kunde aldrig spela Fortnite igen. Weird, men sant. Så att vi ska reagera på det och ja, vad jag kommer ihåg så är det inget dåligt game. Utan vi spelar rätt bra, det ser ut som att vi får 19 kills tillsammans till och med. Så att det är nog inte ett dåligt game, men däremot ljudet och så vidare kanske inte är det bästa. Videon är även 19 minuter lång nästan, så att jag kommer klippa lite och hoppa lite i videon. Bara så att vi inte sitter här halva dagen och kollar. Men vi kör igång, vi hoppar in. Någon är före mig också. Han landar i det till vänster. Jäklar vad lågt. Någon är före mig också. Han landar i det till vänster. Alltså de gamla fabrikerna. Herregud vad underbart. Har du fick den upp va? Nej, jag kommer dö. Han siktar på mig, han skjuter på mig. Ja, jag har ju fan inget vapen. Inte jag heller. Han jagar mig tror jag. Vilket dålig mic alltså. Jag hade bara headset. Oh. Nej, han bygger sig in, eller gräver sig in. Han öppnar den andra kistan här uppe nu. Han gräver sig in. Där ja. Han är nu. Fudge räddade mig totalt alltså. Vilken vapen han vill ha. Nu ringer Fudge snart, det var länge sedan vi snackade alltså. Han är utanför huset. Det kan inte ha varit jag. Men alltså jag får höja ljudet lite. Så knappt ni hör mig. Han är inne. Feget jag. Jag kryper igenom. Jag tror inte det händer mer här just nu. Gud vad jag saknar fabriken alltså. Åh, oh, där kommer vi. Kolla mitt aim. Några är vid lastbilen med container på. De är i skogen och kommer hitåt nu. Ljudet är så dåligt. Ja, jag ser. Ja. Bakom berget. Han är jättelåg. Jag har träffat han tre gånger, tror jag. Aimet var det ju inget fel på i alla fall, träffade ju typ varje skott där. Shit vad kartan är. Var det så skönt då? Ja, vad fan är det? Vadå, jag sköt ju en här vid mig. Ja, hade du ihjäl en också? Mm. Ja, jag missade det. Fudge tog han. Jag missade det igen, roligt nog. Hitta huset kanske. Där uppe va? Någon som begär skjuta. Igen. Två är nära. Är du typ rädd eller? Jag heter Fels framåt här. Kolla vad alla är dåliga på att bygga. En ramp. Är de där de två där uppe? Det var allt man byggde liksom. Nu är det fyra våningshotell. Ja, alla bakom trädet där vi. Fattar inte vilket du menar va? Jag står helt still. Bara fudge. En ramp. Nice man. Han börjar ju bra alltså. Han har typ 5-6 kills. Det vänder sen mina vänner.
Och lite till. Bara looting som pågår. Salt är rätt likt sig själv alltså. Här kommer folk. Det kommer en till vänster. Ja. Här bakom trädet. Kolla. Ja, alla alltså. Bergen däremot som är här vid, det ser exakt. Oh, jävlar till bakom mig. Ja, för ingen som bygger någonting. Det alltså det andra trädet. Det händer liksom inte. Bara håll koll så jag måste bara hila lite. Aj, vad träffade jag blir. Nu. Oh, kolla vad jag kan bygga. Bara hålla han. Om du bara kolla han. Ja, jag försöker. Han kan ju komma till höger om dig. Upp snipen, vad gör jag? Lila tack fan står med. Vilken nostalgi alltså. Nej, inte jag heller. Stackaren kanske. Bobby. Vi chansar, jobba. Va? Nade launchen. Ser du han? Nej, jag kollar busken. Svann han? Ja, vi måste ju röra oss på mot cirkeln så tack iväg helt och hållet. Han måste ha stuckit. Kolla, vi kommer upp på ett berg till och med. Hur lyckades vi med det? Måste alltså, det här, jag gillade det här. När det var här framme uppe på kullen. Antingen löp. Men vi stannar eller och står vid upp och slutar med det fanns liksom inga jump pads, inga redeploys, inga någonting sånt. Det var bara löp, ja, annars är du körd. Det var så basic, det var så jäkla nice på ett vis. Det är kul att man kommer ut nu också, men här var det här, alltså du var tvungen att springa precis liksom. Precis här bakom kullen. Spring på vänster sidan så ser du inte det. Vilka sneaky. Sneaky bastards, vi sitter och healar precis jämte norr. De kan ju ha hört oss bara. Min mikrofon, alltså jag ber om ursäkt om jag inte hör någonting. Ja, men så nära. Jag kunde inte få någon där. Med nades. Åh, den gamla SMG'n med. Uff. Där har du en sån här lite armor. Sån där, lite armor. Visste knappt vad det hette liksom. Lika långt. Jag tror de var rätt nya då. Ja. Typ silence-pistolen fanns ju inte här. Den ja, kommer, jag såg det, den kommer i någon video senare. Man. Det är en ganska hög fas där uppe. Jag kan inte se att det ska vara någon där. Första och one by one nu vi ser i detta game. Långt upp. Ja, det är jättebas east också ju. Långt upp på kullen. Mm, där, där uppe är spikes. Ja, ja. Oh, de tänker bygga. Hur får vi ihjäl dem här nu? Bakom oss. Oh nej, bakom. Vart? Ja, ingen aning var han tog vägen. Ja, han är på lastbil. Fan vad nades, jag körde mig hela tiden. Jag kanske skulle börja med det. Det är det man gör, typ ingen skada längre för. Eftersom folk bygger så jäkla mycket. Du måste röra på oss nu då. Ja, jag vet detta. Den är på väg med ringen. Jag kör massa kills. De skjuter mig upp från berget. Jag är träffad. Snyggt. Han snipar den. Det är inne i skogen. Fudge! Men ska vi bara hålla oss här i kanten kanske? Slå mig en pling ja. Om du ser detta, Ebbe. Ja. Upp till de här små husen. Ja, den här vi då, ja. Ja.
En guld i rocket, tar du den eftersom du redan har massa sånt? Nej, 22 skott. Ja, man kunde ha 22 rockets. Ja, de skott jag med. Men vi bygger upp på den här kulorna. Det fanns ingen limit, man kunde ha hur mycket rocket som helst. Jäklar, vad kul. Det vill jag ha tillbaka. Men samtidigt vill jag att RPG och så vidare ska försvinna. Blandade meningarna. Kolla vilken tid det tar att bygga alltså. Fan, jag vet inte, hur kom det upp? Åh jävla, jag är inbyggt med det. Någon har byggt som jag aldrig har spelat in. I mitten av hela skiten. Vilka plebs alltså, vi kan inte bygga väggar. Ja. Nu i slutet, det börjar hända grejer tror jag. Någon är nere vid lådan typ. Ja. Nej, vad heter det? Berget. En är nere. En är nedanför berget. Det är två till, jag ser det. En är busket till höger med. Han spelar på. Han dör. Ett skott. Let's go. Kan inte du spränga huset som han är bakom? Jag tror inte jag når dit på den här. Han är träffad. Vilken konstig kvalitet. Jag ska bara lägga upp en sån här fälla här på vårt ifall de hoppar. Jag vet inte om det är jag som har gjort det eller om det är så ut. Han är död också. Nice. Jag har två kills där. Åh fan vad bra läge vi har nu då. Jävla vad fälle. Ja men det är lika bra ifall de flyger in på. I skogen någonstans. Sju kills. Var lite till. Där nere två. Uff, vilken spray. Plocka bara två dig. Och så är sista kvar nu. Men vi väntar bara tills det blir mindre bil. Åh, han är bussig. Hallå. Jädå. 9. 10. 19 nice. Kills tillsammans. Som sagt, 19 kills. Det är då, på den tiden, man kunde verkligen få mycket kills. Folk byggde inte. De visste inte hur man skulle göra. Och så hade man lite aim så kunde man ändå plocka en hel del galler liksom. Men 19 kills, jag är sjukt nöjd med det första gamet. Det är bara ljudet som är helt förstört. Och jag ber om ursäkt ifall ni hör väldigt dåligt. Ni får skruva upp högt och lyssna en gång till om ni inte hör det. Men tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att lämna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Och lämna gärna en kommentar om ni vill se mer liknande videos eller ja, om man ska reagera på kanske mina jättefina och jättegamla CSGO-klipp. Det finns videos och det finns långa videos som inte ligger på min kanal utan som faktiskt ligger på en hårddisk. Tack så jättemycket igen, så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej!